Herrejävlar. Supposed to do? Ska vi göra? Vad ska vi göra? Ska, kan vi... Nej, går inte. Försvinn! Nej, nej, nej. Min andra hand då? Vad var en hand? Åh, shit. Vad är det här? Vänta, tända. Nej, det går inte. Hur gör man? Hur gör man? Vad ska vi göra då? Vad ska vi göra? Jag förstår inte vad vi ska göra för någonting. Tänk. Nej, jag vet inte vad vi ska göra! Fuck off! Fuck you! Shit! All right! Welcome to jail. Ja. Ska vi se hur vi ska lösa det här då? Kan man inte... Så, och så plockar vi upp den. Och så upp. Och, perfekt, byter vi hand. Fel igen. Så, flyttar vi det lite närmare. Nu måste vi försöka få... Så, perfekt va? Eller hur? Nu jävlar, här ska skjutas. Nej. Men jag ser ju att du ska in där. Men på riktigt. Kom igen nu då. Fuck off! Fuck! Okej. Mysigt! Vänta lite. Fel håll. Upp ska vi. Så, nu. Men vad fan. Skärpning! Nej! Lite mer upp då. Oj, förlåt. Hej! Oj, fel håll. Fuck off! Oops. Oh yeah, we got it! Yay! What are we going to do with it? Are you gonna hang it in the tree? You wanna hang it? You wanna hang here? Oh. Fuck it. Sorry, Mom. Nothing! Okej. Vi klarar det här. Vi kan göra detta. Lite bakåt, så mer uppåt, kom igen. Och så lite neråt. Kom igen då. Mer. Så. Så, kom igen. Okej, vi gör så här. Så det här.
är fan inte roligt. Välkomna till bondgården. Arla, här jobbar vi. Med att mjölka korna. Idag ska jag visa er hur man mjölkar i hinken här. Tänkte jag. Ja, det är lite svårt att styra sina händer när man ska dra i en sån här grej. Då, så då har jag grepp, så jag visar. Gör man så här bara. Drar upp och ner. Kossen tycker det är gött. Alltså, det är lite svårt att hitta ett bra tag, tycker jag. Man vill ju inte skada. Du vet hur det är när man ska ta i något väldigt intimt. Det känns ju lite konstigt kanske. Men det måste ju göras också av någon som vet hur den gör. Den kan ju inte bara låta vem som helst dra i den här grejen. För det kan ju gå hur illa som helst. Så, kom igen nu. Oh yeah. Och ju fortare det går, ju snabbare blir man av med alltihopa igen. Problem? Nej. Nej, det här ser vi. Jag har gått polishögskolan och gjort sånt här tusentals gånger, så det är inga problem. Inga problem. Hi. Dropped it. Okay, let's finish. Shoot me.
This is so useless game. Come on, kill me. No. Whoa. No. Nu ser ju att han passar precis där. Fuck off. Give it back. Give it back. Oh my god. What have we done? Give it back to me. Come on. Give it back. Oh my god. We are so screwed. What are we going to do with only this one? This is so dumb. This is stupid. Bye. No. Bye. Go away. Go away. Go away. Ha ha! What do you have to say now? Fuck off.